Idag ska jag undersöka en plats och en kultur som jag vet många med mig är nyfikna på. Häng med mig, Micke Dubois, bakom kulisserna på Solvalla. Hej, är du som är Mats Lennartsson? Jajamensan, stämmer bra. Och du är kusk och tränar och allt sånt där? Jajamensan. Kom igen, frugan. Är det tävlingssulken? Vad lätt den är. Väger den 17-18 kilo? Nej, det kan du glömma. Jag tycker att Lennartsson är schysst, så han får köpa den. Hej då, Stigå, hej. Oj, det var Stigå som ville köpa min gamla Amazon. Och jag säljer inte honom. Det gjorde ju inget. Alltså, den här får du... Det... Ja, fin rackare. Du, Mats, är det okej om jag får testa och köra lite? Har du kört den här förut? Det sitter i blodet. Jag är ju varmblod. Oj, oj. Ja. Ja, det här är en tjej, ser jag. Nej. En kastrerad hingst. Jaha, det var det var. Ja. Man kan inte veta allt. Men hur känns det då? Känns det bra? Jo då, tabletterna börjar verka så att det känns väl bra tycker jag. Så ja, här kommer vi. Ut på Solvalla. Kolla in lutningen när man åker här. Här lutar det. Åh, han pruttar nu hörde jag. Han brukar vara så när den ligger döden så kan han slå på en liten bra skit. Känns bra. Jag känner mig trygg. Jag bara ligger här och småpullar liksom så här så att säga. Ja, man premiärkört på Solvalla. Vi låg i 1,40 tempo ungefär. Det är inte så dumt. Släpper vi lite så åker han iväg så. Alltså, de här hästarna är ju enormt vältränade. Men ibland händer att de går sönder. Då måste de uppsöka hästsjukhuset. Jag står här och tittar på operationen. Mycket intressant. Jag står och kollar in träet här. Det ser bra ut. De har glas här också, ser jag. Nu har jag kommit in till en helt annan värld som jag inte trodde fanns här på Solva. Där hovslagarna håller till. Jag trodde det bara fanns en slags sko som hade på sig. Det finns ett enormt utbud. Den där tillhör en... Är det en nords... Nej, vad? Tjejerhäst eller Ardenne. Jaha, Ardenne. De är stora arbetshäst. Det här måste vara till en... Ja, lite russ kanske. Ja, ett russ, ja. Här då, vad är det här? Det ser mest ut som ett gammalt... Det är en galoppsko. Jaha, jag tror det var Sven Melanders löständer. Det måste ju bringa otur när de hänger upp och ner så här. De ska ju hänga så där. Ja, men då ramlar de ju. Ja, en liten delikat. Har det varit någon häst som är lite intresserad åt det där hållet och varit inne och beställt någon pumps eller något? Inte än. Vi får se. Ska jag sitta där? Mm, vilken otur. Nej. Då tar vi och går vidare. Nu är de på gång. Nu märker man att det börjar bli sent på kvällen. Solvalla har fått upp ett annat tempo här. Vad har de för broddar idag? Vad har de för skor idag? Det är det som är mycket intressant. Det är det folk står och tittar efter här. Jag går ner lite så här så att ni ska få se. Ja, det är unghästar, men det ser fin ut. Så ja. Här kommer det flera hästar som ska ut och värma. Hej, välkomna ska ni vara till dagen. Det är onsdag, det är Solvalla och det är kul. Ta det lugnt bara och ligger inte på för mycket. Sanden ligger perfekt. Nu är det bara att... gå och satsa. Hej Stumpan. Häst nummer 7, lopp 1, vinnare. Solklar. Cloetta är så, alltså det är en vinnare. Där kommer han. Ja, kom igen då. Ligger sist på uppvärmningen. Inte bra. Kom igen. Så ja. Och över till studion.